Okay, nästa. Den här likvänta triangeln har omkretsen 50 cm. Förklara hur du kan beräkna triangelns bas. Lös ekvationen. Så omkretsen är ju, omkretsen på en triangel är A plus B plus C. Alltså sidan A, sidan B och sidan C. Så, och det ska vara lika med, omkretsen ska vara lika med 50. Så har vi, sidan A säger vi är X, sidan B är plus. X är därmed 4, sidan C är exakt lika, den är likvänd, är lika med 50. Samlar vi allihopa, alla med x, så har vi 3x, är därmed 8, är lika med 50. Så drar vi båda led med 8, så har jag 3x, är lika med 42. Dividerar vi båda led med 3, så x är lika med 14. Det ska vara centimeter, så basen är ju 14 centimeter. Förklara hur du kan beräkna triangelns area, eller bas, säger den. Och jag skulle räkna genom att göra en ekvation med alla sidor, omkretsen av alla sidor. Och sen lösa ut x.